Absolut. Tack ska du ha. Hjärtligt välkommen allesammans där hemma och till docka. Det är onsdag och herre min hatt, vi ska ta sån tid för hobby idag. Mm. Och ska visa ny musikvideo. Exakt. Exakt. Och då kan jag avslöja för er där hemma att den spelar ju ohämmat på sex. Ah. Den sången heter Pressure, eller tryck på norsk, men vi valde att gå för det lite kulare engelska Pressure. Mm. Och kan den handla om det kanske vi avslöjar, men om det är tryck och pressure den handlar om, det kan vi heller inte avslöja. Det kan vi inte, men att det är hiphop, det blir spännande att se. Vi ska nu snacka om en sjukdom som heter reciprok inhibition. Reciprok inhibition är en sjukdom som gör att man inte klarar att reagera på reflexer när man sätter musklerna igång med en rörelse och därmed fortsätter rörelsen även om man egentligen skulle ha stoppat. Stämmer inte det, Vegard? Jo, det gör det bra. För det är ju så att när vi lyfter objekt vanligtvis så tar vi ett objekt, för exempel den här märkekartongen här, tillför en viss kraft och lyfter, sant? Och så är det gärna så att denne, du trodde den var full och så är den nästan helt tom. Då justerar man ju självklart med en gång man känner det, så justerar du, stoppar upp bevegelsen. Du stoppar upp bevegelsen och liksom det blir även lite sån ryck, sant? Ja. Folk som har reciprok inhibition, de har inte den möjligheten. Så de, hvis de ska lyfta den här mjölkkartongen och visa sig vara tom, så blir det lite sån. Sant? Oj fan. Det är var kul. Så och det är ju artigt, syns ja, vi. Ja, det syns vi är väldigt gøy. Och detta läste vi nettopp om. Lo och kost oss. Ja. Men samtidigt så började vi att tänka över att okej, okay, det är ganska mycket i världen som handlar om tryck och hur mycket tryck man ska lägga på ting. Jo, så är det ju liksom egentligen med allt vad man än jobbar med, om du till exempel ska ge punktur till någon. Ja. Ja. Ja, men om du har för mycket tryck då dödar du ju den andra människan. Ja. Men det kan också brukas överfört hvis du ska förhandla fred, sant? Du ska inte liksom vara för hissig. Nej. Men du ska heller inte lägga dig bakpå. Så det är du vill inte ha det för fredfullt. Inte för fredfullt, då blir det kedligt, sant? Och så blir gerillakrigarna utan jobb. Så det är mycket såna hänsyn att ta, men därför så fant vi ut att detta vill vi laga en sång om och det har vi gjort. Den kommer här och den heter Pressure.